Vi håller bara på med det här med en anledning, och det är att vinna VM-guld. Har jag bestämt mig för den målbilden, och kommer jag att göra allt för att det ska bli så oft varje gång vi står på planen, så tror jag att det kommer kunna inspirera laget också. Man ska vara en förebild både på och utanför planen, och visa både med sitt spel och sitt agerande hela tiden att det är jag och Tobias som driver det här tillsammans. Så det är otroligt hedrande, men där kommer också ett stort ansvar. Jag tycker det är bra att vi har ett delat ansvar här på kaptensposten. Ja, det är, från min sida så är det en ny roll och en stor uppgift att få utav förbundskaptenerna med binden och allt det innebär, och att då ha Emil vid min sida, eller att vi kan backa varandra, gör att det känns man betrygger det. Då blir det att man kan slappna av på ett annat sätt. Jag har varit med om det tidigare i klubblaget. Där det funkar bra och är lite mer van med det. Men jag tycker att just att man kan dra det tillsammans. Det är mycket som kan hända under ett VM med tider och uppvärmningar som blir på andra ställen. Och just sådana saker är bra att vara två om, tycker jag. Att alltid ha någon att bolla de här små sakerna med, som man annars kanske får gå runt och tänka på själv som kapten. Så, för det är ändå, vi är ändå här för att spela innebandy och vara så bra som möjligt. Och är det någonting som tar vårt fokus från spelet och gör oss lite sämre, så är det bara negativt. Jag håller med om det. Just det att man kan ha sämre dagar både mentalt och orkesmässigt och sådana saker gör att man kan lägga över en del ansvaret på den andra som kanske orkar dra det just under den tiden och sånt. När man är ensam tycker jag att det kan tynga vissa stunder att idag har jag egentligen inte ork, men man måste göra det ändå, och då hjälper det, tycker jag, är väldigt skönt att ha någon att göra det med. Det finns fler kaptener i landslaget betyder mycket, och det kan nog hjälpa vårt arbete om vi använder dem på rätt sätt. Även om det är vi som ska gå i bräschen, så är det viktigt att använda, tycker jag, deras kunnande. Alla är i den här gruppen för att bidra med någonting, och det är det som kommer att göra att vi blir framgångsrika i slutändan. Ja, det som gör Emil till en bra kapten är dels hur han är på planen med sitt spel. Att bara du står på planen så händer det någonting, och att du är någon som man ser att du bestämmer och dikterar vad som ska ske, vad som kommer ske på planen. Du är inte så verbal och jättepratig av dig. När du väl säger någonting så är det alltid liksom, så har du alltid rätt i det. Liksom. Det är någonting effektfullt och någonting som stämmer. Det som gör Tobbe till en bra kapten är först och främst, tycker jag, sitt agerande på plan. Aldrig en dålig match, alltid huvudet högt. Utanför plan tycker jag han är väldigt duktig på att prata inför gruppen och motivera på så sätt. Ta upp bra saker rent motivationsmässigt, men även taktiskt, som gör att han leder på ett bra sätt där också. Så det är många saker. Så, en komplett ledare.
vår roll som kapten inför VM är väl att som den länk vi är mellan gruppen och förbundskaptenen, att se till så att det inte finns några frågetecken, att alla ska kunna känna sig trygga och bekväma och veta exakt vad vi ska göra och ja, men vad som kommer ske. Det tror jag är viktigt för vår, som vår roll, liksom, att alla känner sig extremt bekväma inför mästerskapet. Coronavirus har ställt till och skjutit upp mycket saker, så det ska bli häftigt att spela förhoppningsvis en final i ett fullsatt Hartwall Arena med massa finnar som står och skriker och hatar oss. Det skulle vara magiskt att tysta den hallen.